Öppet brev om Östturkestan till kinesiska ledningen. Ärande ambassadör Chen Yoming, hör ni? Är ni inne? Här vi är igen för att svara nej på frågan om Östturkestan, Xinjiang ska fortsätta vara en del av diktator Kina. Här vi är igen för att få svara ja. Frågan om Östturkestan ska tillbaka sin självständighet. Vi kom inte hit för att rösta eller be om varmhet från Kina, utan vi kom hit för att kräva kinesiska regeringen de ska avsluta sin olagliga ockupation i Östturkestan. Stulna pengar måste återlämnas till sina ursprungliga ägare. Och den landet som ockuperade ett annat land måste erkänna sin fel och avsluta sin ockupation om de vill leva som snäll grannar varandra. Det är grundregler för frihet och frihet. Idag lever Östturkestan i världen som inte är jämlikhet. Uigurer och hankineser är inte lika rättigheter och förutsättningar. Exempelvis, uigurerna diskrimineras i sitt eget land. Uigurerna har inte lika makt som kineser i Östturkestan. För att arbeta mot ökad jämlikhet är det viktigt att uigurerna måste ha frihet och Östturkestan måste ta tillbaka sin självständighet. Ärande ambassadör Chen Yoming, vi vill be att ni ska uppmana Iran-regeringen att stoppa den våldsamma kuvningen i Östturkestan. Vi ber även kinesiska regeringen att stoppa den falska propagandakampanjen i kinesiska medier som skapar fiendskap mellan östturkestanier och kineser. Vi kan lösa våra konflikter när vi sitter vid dialogbordet och när vi respekterar de alla historiska bevisar som visar att Östturkestan var inte en del av Kina. Hoppas våran budskapet har kommit till eran öron och ni ska skicka våran tal till Peking i Kina. Vi vill ha rättighet. Vi vill ha jämlikhet. Vi vill ha frihet. Frihet för uigurer. Frihet för uigurer. Frihet för uigurer. Fascist Kina. Terrorist Kina. Fascist Kina. Terrorist Kina. Fascist Kina. Terrorist Kina. Kineserna ur Östturkestan nu! Fascist Kina! Fascist Kina! Fascist Kina! Fascist Kina! Xi Jinping är mördare!
Xi Jinping är mördare. Fascist Kina. Terrorist Kina. Frihet för uigurer. Frihet för Östturkestan. Frihet för uigurer. Vi vill ha rättighet. Vi vill ha frihet.